Teen Street me ha enseñado que hay un Jesús real para mi vida. A Teen Street kan jag vara själv. På Teen Street har jag blivit inspirerad av andra folk som brinner för Jesus. È la terza volta che vengo a Teen Street perché mi piace molto la lode. Teen Street is vet gaaf, want je hebt een echte ontmoeting met God. Här får jag chansen att ladda upp mina batterier för resten av året. Merda ma orla väl bibeltimmar. Qui a Teen Street mi è piaciuto molto perché ho potuto conoscere molta gente. Ich komme zu Teen Street, weil ich Zeit mit Jesus verbringen will. À Teen Street, j'ai découvert un groupe super et des chants qui nous aident au quotidien. O Teen Street ajuda-me a desenvolver uma amizade real com Deus. Teen Street is heel erg tof, omdat veel mensen een bijzondere ervaring met God hebben. Mi piace Teen Street perché è divertente e originale ogni anno. Teen Street is super gaaf omdat je een goede relatie met God opbouwt. 저와 문제 있는 사람들을 이해해주고 섬기고 싶어요. På Teen Street har jag lärt känna Gud mycket bättre, men jag har också lärt känna mig själv mycket bättre.